killar, nu är det dags. Äntligen innebandy match. Killar, nu är det dags. Yep. Sången ska vara på max. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi lirar i svart vit dress. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi är så jävla bäst. Ja, vi är O-K-I-P-S. Patrik Andersson, en blivande världsmålvakt. Diskan helt knaget fans. Yep. Ingen kommentar. Kör hårt. Vi har en egen handy. En målis, ett härligt nyförvärv. Och våran Peter Bengtsson, han är vår rinkaräv. Kenneth Becke, han är vår pajas. Han fintar som ingen annan förstår. Med klockrena sillen, han är ung och glad. Och Emil P kan bli riktigt bra. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi lirar i svartvitt dress. Vi sjunger O-K-I-P-S. Det är så jävla bäst. Ja, vi är O-K-I-B-S. Elia, han är en stjärna. Han har äntligen hittat hem. Gott. Vi har en egen vässla. Danne Kristiansson och våran Jonas Nilsson. Ja, det är världsklass på denna junior. Rasse, han har en grym backhand. Och Klitt, han är god och tuff. Och Nilon, en gammal veteran. Och Marcus Paulsson ska göra våra mål. Eller ska han, det kommer att göra. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi lirar i svartvitt dress. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi är så jävla bäst. Ja, vi är O-K-I-B-S. Böna, han är en arkeback. Och Lasse, han har härlig rutin. Vi har en egen nisse. Och Erik är vår spidkula. Bramsel, en fjärrepåg. Och Emil Ström har teknik som få. Lion, han är en klippa. Och han har ett härligt skott. Yep. Ted skjuter hårt som fan. Och Fredrik Persson, han är vår 21. En riktig jackpot. Han behöver en grogg ibland. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi lirar i svartvitt dress. Vi sjunger O-K-I-P-S. Vi är så jävla bäst. Vi är O-K-I-B-S. Vi sjunger O-K-I-B-S. Vi lirar i svartvitt dress. Vi sjunger O-K-I-B-S. Vi är så jävla bäst. Ja, det är vi. Ja, vi är O-K-I-B-S. Bengan, Fidde, Peter, Kampo och Pomo. Vad skulle de varit utan er?